fisar, hoppas allt är super underbart bra med er. För att det är helt okej med mig idag. Eller ja, vad man nu ska säga. Dagen innan allt händer. Nej då, jag skojar bara. Nej, men som sagt, helgserien som har varit i helgen har ju varit med temat skolan. Och det har blivit lite så här att söndagarna har ju blivit lite frågedagar. Och jag tycker det är ganska mysigt. Och det är många av er som tycker det är så här skönt, avkopplande innan ni ska gå och lägga er inför måndagen. Eller ja, att vakna upp till, I don't know. I alla fall, jag har tänkt att svara på lite frågor som jag har fått. Och jag gjorde en video tidigare då jag pratade om liksom varför alla i princip mår dåligt över skolan. Det var alltså, jag fick under en period så mycket meddelanden om hur jobbet var i skolan, stress och allt möjligt. Och jag tänker att jag ska läsa upp några meddelanden jag har fått utav er på min iPad som jag fått för jättelänge sedan. Som jag tänker att jag ska försöka svara på så bra som möjligt. Och ifall jag hade suttit i den här sitsen, hur hade jag tänkt då? Och allt möjligt. Jag tänker att jag ska läsa upp de här alldeles strax. Men är det så att ni är nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni är direkt med i glädjefulla familjer. Följ mig även på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför just YouTube-rutan. Och idag är det ju så nämligen att jag åker idag. Fast den här videon är ju förinspelad, men det vet ju inte ni. Nej, men just idag då den här videon läggs upp åker jag utomlands. Så är det så att ni inte vet om det här eller vill följa mig på min lilla resa eller se mina resloggar, glöm inte att prenumerera eller lägga till mig på Snapchat och Instagram. Som sagt, i alla fall, jag tycker att vi ska köra igång med den här videon. Och, vad säger man då? Jo, woho! Okej, jag tycker att vi kör igång med första meddelandet som jag ska läsa upp ifrån min iPad. Alltså det känns så konstigt att ha iPaden i min mobil. Men i alla fall, okej. Jag både känner mig och är ensam. Ringer till min pappa nästan varje dag och säger att jag känner mig ensam som vanligt. Och alla hatar mig. Men då får jag skuldkänsla för att jag stör honom på jobbet. Slutade gå till skolan men vill inte få dåliga betyg. Så jag går till skolan och mår jättedåligt i cirka 8 timmar och sedan får jag gå hem. Alltså det här är... Jag har ju själv varit ensam en period. Jag ringde inte min pappa utan jag ringde min mamma. Alltså sa att jag känner mig ensam, jag är ensam och alla hatar mig. Precis som den här personen skrev. Och grejen är så att jag tänkte, okej, om jag ska sitta här uppe nu och se den här händelsen eller hur det här är skrivet. Då skulle jag säga, alltså jag försöker ju alltid få folk att tänka positivt. Jag försöker få er att tänka positivt. Och grejen är så här att säga att alla hatar den, det stämmer inte. Eller alltså... Har man gjort någonting dumt, ja då kanske folk inte gillar den jättemycket. Men man ska inte ta ut i förhand att alla hatar den. För att liksom, jag kan ju säga också så här, ja men alla hatar mig. Fast det finns faktiskt folk som gillar mig. Fast just nu när jag mår dåligt och känner mig ensam eller så, så känns det som att alla hatar mig. Men hata är ett så otroligt starkt ord. Och alla hatar ju inte en. Alltså det är så det är. Och det är liksom lite... Du ska inte tänka så, absolut inte tänka så att alla hatar dig. Och det att du känner dig ensam, grejen är då så här: okej, vad kan vi göra för att du inte ska känna dig ensam? Jo, att du, då kanske det är så här, ja, gå och prata med någon. Det kanske du tycker är jobbigt om jag skulle säga. Så jag tänker mer så här, engagera dig, som jag gav i mina tips här i fredags. Att engagera dig kanske i skolan i olika grupper, elevkår, eller I don't know, eller kanske börja prata med lärarna. Så att, okej, lärarna kanske man tycker är lite så här, stelt att sitta och prata med lärarna för att jag känner mig ensam och inte har någon att vara med. Men lärarna är ju ändå liksom, de för ihop en rätt bra med folk. Det tänkte inte jag själv på, men jag fick ju höra i efterhand att min närmaste bästa kompis hade ju tydligen min lärare gått och sagt till att, ja men, du Kattis är ensam, du får vara med henne. Och det hade ju min tjejkompis bara, ja men ja visst, och sen hade ju vi blivit bästa kompisar. Och då visste inte jag att min lärare hade bett henne om att gå och prata med mig. För grejen är att bara du är med lärarna, det finns flera människor som säkert sitter i samma sits som du. Så prata med lärarna, eller liksom prata med dem och säg såhär, men jag känner mig ensam. Kan vi inte göra några såhär samarbetsgrupper, eller ska vi köra någon såhär lekstund, I don't know. Lär känna folk bättre, även fast du går i en skola där folk redan känner varandra väldigt bra. Så kan det vara en fördel att... Ja men kanske köra sådana lekar eller komma närmare klassen eller liksom sånt där. För du känner dig just ensam. Och att ringa sin pappa, ja det gjorde jag också. Det är ganska skönt att liksom ringa en nära närstående och prata om sånt där. Men sen även det här tänket som den här personen har att den vill sluta skolan, det förstår jag. Mår man så och känner sig ensam så är det inte alls kul att gå i skolan. Men att säga så här. Ja, jag går till skolan, är där 8 timmar. Och då blir det liksom, du har redan byggt upp det här att det ska vara jobbigt. Du har redan byggt upp att, åh shit, jag ska sitta i skolan i 8 timmar och sen så får jag gå hem, vad kul. Du har redan byggt upp det här negativa. Försök tänka positivt att istället, ja, de här 8 timmarna kommer gå skitfort. För jag ska vara så effektiv, jag ska ha skitkul, även fast det kanske är svårt att tänka. Men säg i alla fall, du ska vara jätteeffektiv och du ska...
få bra betyg, eller du ska liksom köta på, för att efter skolan då ska du åka och simma i en simhall, eller du ska kolla på film när du kommer hem, eller du ska kolla på YouTube. Att sätta upp liksom som önskemål, eller önska liksom, inte hinder, men alltså ni förstår vad jag menar, att du har någonting att se fram emot. För det är det jag brukar göra i vardagarna, att liksom, om jag är på fredag då ska jag få träffa den här tjejkompisen och då har jag jobbat en hel vecka. Alltså så att du gör så med dina 8 timmars tänk, eller vad man ska säga. Jag hoppas jag svarade rätt så bra på det där i alla fall. Jag tycker att vi tar nästa fråga. Hej Kattis, jag är en tjej på 13 år som precis har börjat ny skola. Det jag mår dåligt över är precis allt. Att vara snygg, att få bra betyg, att vara vän med alla, ställa upp, alltid vara 100%. Jag går i 7:an och funderar på att hoppa av på grund av stress och press. Puss och kram, love you Kattis. Puss och kram. Nej, okej, okay. Jag förstår. Alltså jag önskar jag kunde ha ett ställ så här med min iPad, att den ligger här nere. För jag kollar lite för att komma ihåg vad personen har skrivit. Okej. Okay. Att tänka att man ska hoppa av skolan redan i 7:an, det känns jättejobbigt. Och är det så att du verkligen känner så här att nej, skolan passar inte mig, prata med en lärare så kanske du kan få ha hemundervisning istället. Att det är så att du kanske ska vara i skolan en dag utav 5. Utav de andra 5 så kanske du har mailkontakt med din lärare i de olika ämnena och de säger du ska göra den här uppgiften, skicka in den till mig. Jag fick ha en delvis så här att jag hade vissa ämnen hemifrån, så jag fick studera hemifrån för jag trivdes mycket bättre hemma, jag trivdes inte i skolan. Och just att vara det här att må dåligt över allt, och det är liksom så här. Jag förstår, okej, okay, att vara snygg, det förstår jag. Grejen är så här, jag fick slut på det här genom att tänka att jag är fin precis som jag är. Jag tänkte alltid så här, ja, men jag måste ha på mig det som är trendigt. Jag måste ha på mig det som är snyggt. Men egentligen, om du tänker, allt som säljer i butiker är ju av någon anledning där av en anledning. Eller hur? Så det måste ju vara för att det är snyggt eller trendigt. Så det du har är snyggt, det är fint. Sen kanske du matchar ihop det fula färger. Nej då, men alltså, det du har är fint. Och det är liksom trenderna som styr ifall alla tycker att det är snyggt eller så. Och du är du och du är perfekt precis som du är. Så du ska inte behöva, tycker jag så här, ändra på dig och liksom försöka vara snygg. Och det är så här, den enda personen du ska vara snygg för är dig själv. Du ska inte hålla på och fixa det för någon annan. Alltså det är liksom, okej, okay. Om vi tar nästa punkt ändå, som var att få bra betyg. Jag förstår att man känner stress över att få bra betyg, jag förstår det. Men grejen är så att allt handlar inte om det heller. Utan det är så att du kommer klara det. Om det är så att du vill säga inte klarar matten en termin, ja, då satsar du på det nästa termin. Det finns alltid hjälp att få för att klara matten eller svenska, engelska, I don't know. Men är det så att du kuggar en kurs eller så, så går det att plugga upp. Det är inte hela världen ifall du inte klarar alla kurser. Skolan idag är väldigt präglad utav att ha otroligt mycket att göra. Det är jättemycket krav på eleverna. Jag tycker det här skolsystemet som vi har just nu är sjukt. För att kraven som ställs är brutala. Och just ha det i alla ämnen. Jag förstår att folk inte klarar av alla ämnen. Och då kanske det är bra att reducera några ämnen och fokusera på några andra. Och sen plugga ikapp de här under helger eller sommarlovet. Eller ja, efter skolan på komvux. Alltså, jag förstår att folk har stress över plugg och sånt där. Och sen vänner och allt, och man ska vara 100% hela tiden. Och det är just att vi är mänskliga. Vi alla mår dåligt någon gång. Och vi kan inte vara 100% hela tiden. Alla har vi upp ups and downs. Och det är liksom, det måste andra förstå också. Är det så att du är grinig en dag, och säger alla bara, ja, men hon är så grinig. Ja, men de en dag då, de kommer ju också stå där en dag och kanske vara grinig. Så det är liksom att ha vänner och, jag förstår att man kan känna stress över kompisar och sånt där. Och jag var väl egentligen, jag kan erkänna, jag var inte den bästa på att ha kontakt med kompisar. För att jag pluggade så mycket, jag var så mån om att jag skulle verkligen klara skolan och allt sånt där. Så jag sket ju på slutet utav kompisar. Jag sket i att vara med kompisar. Det enda jag gjorde, det var plugga. Sen så hade jag min gudmor som även nu är lite manager, fotograf och allt möjligt. Och även bästa kompis. Den jag fick hjälp med utav med plugget har blivit en av mina närmaste kompisar. Så är det så att du tycker det är jobbigt det här, att du måste prioritera bort kompisar för att du måste plugga, vad säger som att skaffa en pluggrupp istället? Plugga tillsammans med några kompisar och sätt dig ner och bara nej, nu inget Snapchat, inget Instagram, utan nu enbart plugg. Nu fokuserar vi på historia. Nej, men alltså ni förstår. Så det är liksom, försök göra lite roligt. Alltså försök inte tänka negativt hela tiden, för att
det är lätt att hamna i det här träsket, att liksom gå ner och bara, nu är det negativt, negativt, negativt. Men egentligen så finns det ju lite stjärnor här uppe som ni tycker liksom, shit, den där vill jag. Så försök ändå tänka liksom, ni ska upp eller det ska bli kul. För att gå runt och tänka allting negativt, så okej, okay, nu är det mörkt ute, det snör ute och det är kallt. Vad segt. Alltså, skulle jag liksom tänka så här hela tiden, då skulle jag sitta där och bara, nej, idag har jag inte lust att göra någonting. Så det är därför det är otroligt viktigt att just tänka positivt. Och med skolan, skolan är en så stor del av våra liv. För att vi går i skolan från att vi är barn till att vi är, jag vill inte säga att jag är en mogen vuxen, men att vi ska vara mogna vuxna och vara bra för, eller vara klara för arbetsmarknaden. Alltså det är så lång tid, så det gäller att försöka ta vara på den så långt som möjligt. Och är det så att de här, nu som jag har svarat på frågorna, är det så att man inte är nöjd, då ska man göra någonting åt det. Och det är det att, är det så att jag vaknar upp flera dagar i rad och mår dåligt över någonting, och man brukar kunna säga att är det en dag, men en dag kan man ha dålig dag. Men är det så att jag vaknar upp flera dagar i rad och känner att nej, jag mår inte bra, då är det någonting som måste förändras. Det är någonting som måste ändras på sig för att jag ska må bättre. Och det är det ni måste ställa er frågan. Är det så att ni kollar på den här videon och känner att jag mår inte bra, skriv en lapp så här, vad mår du dåligt över? Och sen så ska ni försöka lista ut vad ni kan göra för att få de här punkterna bättre. Jag hoppas jag har lyckats svara på de här frågorna helt okej i alla fall. Och att ni gillar mina såna här pratvideos på söndagar när jag bara sitter och snackar lite med er och svarar på era frågor inom ämnet vi har pratat om. Vill ni att jag ska fortsätta med såna videos, glöm inte att tumma upp den här videon i såna fall. Glöm inte att prenumerera på min kanal och kommentera även helgserier eller teman ni vill se mig göra, eller videos eller trender, you name it. Kommentera allt jättegärna nedanför. Följ mig även på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför just YouTube-rutan. Så tycker jag att ni ska få ha en fortsatt underbar dag och en fortsatt underbar vecka. Så ses vi när vi ses, för att jag är inte hemma i Sverige längre när ni ser den här videon. Alltså jag är så spänd för det här. Men jag hoppas i alla fall att ni får en underbar dag. Och tills vi ses igen, glöm nu inte, var er själva, älska er själva, alltid. Puss, love you, bye!